kommer som en beast. Återigen. Återigen. Fast nu är vi tillbaka lite. Han tappar mycket andra. Han tappar mycket. Jag tyckte han var väldigt stel i andra matchen. Han började blocka, men... Han rörde sig inte så han mycket. Rörde sig inte. Det händer, man blir lite panik. Vet vad man ska göra. Måste komma ifrån Banks pressure. Det är väldigt viktigt. Okej, nu är det grand finale. Oj, vänta Rasmus. Vad ska jag säga? Müsli vinner för att jag vill det. Rasmus, kommentar. Kommentar. Sålt till kommentar. Fuck! Okej, okay, den första matchen är så jämn. Ska inte andra matchen vara så free? Det är allt jag säger. Han spelar bra. Spelar jämn första match. Bra första match. Alltså, vi tyckte det var väldigt skerig. Jag tappar väldigt mycket andra. Det är... När ens shenanigan sitter och funkar. Nej, han spelar bättre i andra. Det är inte mycket att säga. Det är bara... Jag är missnöjd med min insats, men såg jag på ingenting och... Vad säger, det var inte ovärdigt att han vann andra matchen. Får vi önska bättre insats nästa gång? Fuck yeah, Bootball 8. Rasmus är magnifico, new beast. I'm calling it right now. Bring it, bring it! Tack för honom, Rasmus. Och nu är det grand final i Bootball. Och mellan Müsli, Taokaka mot Sockerpappa Bang. Alltså... Robert har blivit beast, men... Okej, vilka ska vi heja nu då? Müsli för säkerhets skull. Jag vill heja på Müsli. Vi vill alltid heja på Müsli. Robert är redan tillräckligt glad. Så... Eller hur? Han är beast för den här gången igen. Det ser mörkt ut nu när Bang har satt i pressure. Men där kommer det, nu börjar det. Combos, resets, pressure. Åh, RC. En sån där jävla counter. Jag vet inte vad de heter. Var är inte Goblin här? Det är han som kan det. Okej, vi har 3 kombinatorer men ingen Goblin. Det är fan inte okej. Takaka kan, men han kunde inte just där. Men det kan mycket väl bli så. Takaka har ju sina combos, sitt pressure. Det gäller att spela klatsch. Och Robas är väldigt klatsch nu efter matchen. Takaka börjar med sina blockstrings. Bra block! Cross up. Dostosil, ingen vågar göra någonting. Respekt för varandra. Det är så mycket som sades under den där lilla sekunden som inte vi hörde, men som sades mellan kombatanterna. Det kommer det. Nej, jag tappar det. American Reset. Han går in i listan. Det funkar oftast. Det är bra att komma ut och press. Bang i underläge. Och där super är över. Nej, det är inte över. Bang super! Du ser, distortion är långt uppåt. Räcker inte. Men det är inte över än. Oj, God Primer. En punch räckte. Det var ju 1-1 i ronder. Det var nära. Anyman's game, de här är ju, de har ju stöd bara gånger och de är ju väldigt tajta. Och där kommer Takaka combos. Yes, lock strings, cross up. Nu kommer vi så för igen. Han hoppar undan från reversal. Takaka pushouts har, där är halva livet bortom Bang. Vilket i Bang faller väldigt mycket. Jaha, verkligen, han har inte så mycket hos sig. Tvärtom, han var mest. Var han då? Ja, han var mest. Jasså. Och det är en grej, tar bort hälften av Bangs liv som har mer eller mindre dödat många andra karaktärer.
Åh, oh, blockad burst. Counter, det kan. Åh, där kom. Åh, oh, bra, mycket bra burst där. Han vill ha den här ronden. Han måste ha den här ronden. Det är ju bara avgörande. Takaka fortsätter med sina jump, double jump, cross up. Super, och det är över. Första, första matchen går till Müsli. Och nu är det andra matchen. Och om Müsli tar den här, då har han vunnit. Nej, nej, nej. Du går... Jo, jo, precis. Jo, då har Müsli vunnit. Då har Müsli vunnit BB. Det är Robba som kommer från Losers. Förlåt, det är jag som har glömt bort att jag nyss var i Losers. Jag trodde det var Winners, för jag är sån jävla hybris. Nya kläder, värt att nämna. Kläder kan spela in väldigt mycket, det vet vi alla. Åh, den här blockstringen. Bra blockat, bra blockat från Robba. I den där lägen måste man använda Barry. För att pusha sig undan och komma undan. Nålar. Absolut. Random nålar, inte pressure. Åh, oh, bra blockat. Åh, oh, luftgreppet, luftgreppet. Tappar. American reset på tomtloopen. Åh, oh, missar bursten. Cornerfresh, ah, han kommer ut ur hörnet och börjar med inget cornerpressure, det är reversal. Åh, luftgreppet, han är inte van mot sådär. Som vi sa i Guilty, så kan man inte vara van att möta folk som greppar. Nice. Downloop! Hej! Hej! Åh! Vilken lugn, stabil spel från Müsli. Han är vaken. Nu han är han vaken. Vaken, nu är han verkligen vaken. Inte illa att spela för någon som låg och sov för 10 minuter sedan. Och 5 minuter sedan kommenterar, jag är faktiskt nästan kommenterar. Nu faller han i kanten, nu tar han slut. Bang pressure, men åh, oh, bra block av Takaka. Kommer undan, börjar sitt eget corner pressure. Yes, vi är, vi kommer reset snart. Ja, här kommer det. Det är bra corner pressure, men bang slår tillbaka. Bra block av Takaka, undviker spikarna. Ja. Alltså, här killarna är riktigt jävla torrita. Yes. Så torrita. Bra block. Åh, oh, LC. Åh, oh, King from Break. Väldigt nice. Åh, men det kommer luftgreppet som är. Jag tror vi kan redo säga det. Det är Robbas Achilles här. Luftgrepp. Any game, any game. Det är inte långt ifrån, men... Men Bang har ju med är över! Otroligt! Vinnaren av Bootball 7 Bravebro blir återigen Müsli! Mycket bra spelat av båda spelarna! Så, hur många gånger har han vunnit nu, Bravebro? Müsli, hur många gånger har Müsli vunnit nu? Tre gånger! Tre gånger!